Hej och välkomna till Flator Eftersnack 9. Idag så har vi med oss Maria Östling. Vi har ju så här fått väldigt mycket frågor till Maria för att ni verkar vara väldigt intresserade av denna människa. Vilket är väldigt förståeligt. För att den här människan har alltså kommit på idén till Flator. Hur tänkte du, hur tänkte du när du valde karaktärer? För det var ändå du då. Ja, det var inte bara jag. Nej. Det var jag, Gro Skarsgård, Alexander Wagenius, Emily Skogefors som valde ut er. Det vi tänkte, i varje fall det jag tänkte var att det här måste vara personer, liksom, den ena får inte vara den andra lik. Ingen av er tycker jag påminner om den andra. Sen så var en viktig kriterie för mig, lite flummigt nog, missförstå mig rätt. Ni skulle vara personer som jag skulle kunna dejta. Oh my god. Men okay. Det, och då menar jag dejta, inte bli kär. Men även att det skulle kunna uppstå en viss kärlek. För att om jag skulle kunna tycka att den här personen var intressant nog att dejta, då så skulle även tittarna kanske tycka om dem så pass mycket. Så om det är en person som inte är så pratig och så, då blir inte jag attraherad av den på det sättet. Men det, utan det måste vara en pratig person som är social, som är utåtriktad, som gillar att vara framför kameran. Finns det något budskap med serien? Syftet med serien, om man säger så istället, är väl att kunna visa att flator, homosexuella människor 2013 är precis som alla andra. Lite grann. För att vi har ju inte fokuserat så mycket på er sexuella läggning. Vi har ju inte ställt massa frågor om hur var det första gången, hur insåg du att det var grej. Liksom, det kommer väldigt det kommer ju väldigt naturligt. I och med att man är homosexuell så är det en fråga man får dagligen nästan. Så det var väl att visa 6 stycken personers liv där det var normalt, liksom där det var en del av det. Så det var väl lite syftet med att visa att det är bara det här, det är inget mer. Jag trodde OMG betyder omgående. Hur kom du på idén med flator? Oh, gud, det är en lång... Idén föddes i ungefär september-november 2011. När jag var på en gayklubb som jag jobbade på som hette The Planet. Tyvärr finns inte den längre. Och då jobbade jag som fotograf där en kväll. Under den här kvällen så skulle jag fota. Så hade jag glömt blixten hemma. Så tänkte jag, men jag filmar lite och tar ut lite stillbilder. Och då upptäckte jag när jag filmade att det var så himla många roliga konversationer. Så det var liksom därifrån som jag bara, okej, men det här är någonting jag vill utveckla ännu mer. Vad finns det här? För flatvärlden är helt okänd för andra. Varför så kort avsnitt? Vi vill ha längre. Ja, jag vill också ha längre. Ja, verkligen, vi vill ha längre avsnitt. Anledningen är att Flator blev en webbserie. Webbserier är inte mer än den här längden tyvärr, så är det med alla webbserier. Kommer det en fortsättning? Då är det... Ja, kommer det en fortsättning? Jag vet inte. Nej. Är Emma, Jenny och Frasse fortfarande förlovade? Ja, det är vi. Show me the ring. Jag har fått en ny ring också. Ja. I muffins. Oj, förlåt. I en muff. hon gömde den i muffins. Jättegulligt. Kan hjälpa den? Men jag var choklad. Okej. Okay. Faktiskt. Hur lång är du, Charlotte? Och hur lång är Mirella? Jag är längre än Charlotte och det är jag väldigt glad över. Det är du inte alls. Jo, det är. Jo, Maria är längre. Nej. Jo, det är hon. Jag är 1,59 och Mirella är 1,83. Hur ska man bära sig åt för att göra en egen serie? Det viktiga är att du har en unik idé som inte har gjorts innan. Det kan ha gjorts liknande saker, men någonting som inte har gjorts innan och som folk vill se. Och sen måste du ha det viktigaste utav allt, som var det vi satsade på ifrån början när vi utvecklade Flator. Det var karaktärerna, att det fanns intressanta människor. Om du inte har intressanta människor, då kan du göra TV av vad som helst. Då kan du göra om folk som håller på med kaninhoppning, så länge det är roliga personer. Då kan du göra det, där har du kaninhoppning. Hitta bara ett gäng som är riktigt jäkla roliga att kolla på. När de håller på med sina kaniner så har du TV-program. Har ni några tips på gayklubbar? Åh gud. Vickan, Candy, Switch. Sen har du Vonk, jag har inte varit där själv, men det verkar trevligt. Det är bara böger. Sen så finns det några pop-up-klubbar som kommer typ så här varannan vecka. Jag har inte varit på den själv, men en flata på gården har hört ska vara riktigt nice. Om du är lite äldre, nu ska jag inte säga att bara äldre där, så kan du gå på hotellhänget. Maria, är du flata? Ja, det är jag. Så enkelt var det. Jag undrar vad du har fått för respons på serien så far från tittarna. Alltså det har ju varit så underbar respons på serien. Jag tror inte jag har fått något negativt förutom att alla klagar på att avsnitten är för korta. Hur kom du på titeln Flator? Serien heter Flator för det var bara ett självklart namn från första början. I och med att nästan ingen av mina homosexuella vänner säger lesbisk, vi säger flator. Så då blev det flator direkt. Vem är den galnaste karaktären och varför? Ni är galna allihopa. Men den galnaste
skulle jag väl säga är Matilda. Jag tror att ni förstår varför. Ja, ja. Förstår det, varför. Det är liksom bara kolla avsnittet så förstår ni varför hon är galnast. Hur många människor är det bakom en serie? Vad är det för olika roller liksom? Vi i redaktionen, det är jag, föreklippare, Lina, producent, Gro som var produktionsassistent, hon fanns både på kontoret och var ute på inspelning. Sen så har vi Nor som var inslagsproducent, Elinor som var fotograf, Sandra som var klippare, redigerare, Mattias som var exekutiv producent och såklart vår praktikant Malin som var typ överallt. Här är en spännande fråga som jag är jättenyfiken på. Har du legat med någon av flatorna? Wow, det är svaret. Ja, nej, jag har inte legat med någon av tjejerna i serien. Om du fick välja en serie som den bästa förutom Flator, vilken skulle det vara? Vad har du för inspirationen att skapa? Okej, Doctor Who och Orange is the New Black. Doctor Who för att det är den mest galna fantasin du kan tänka dig. Men det är så nördigt att jag typ är förbjuden av vissa att prata om det på fester. Mm. Exakt. Det var till och med den där lilla hissen. Ja, men, det är ingen hiss, det är okay, okay. Tack för att du ville vara med. Ja, tack för att jag fick komma till min egen soffa. Alltså jag har alltid velat göra det. Okej, nästa vecka får så bli en surprise gäst. Ni får se då vem det blir. Det var allt för oss den här gången. Yes, puss och kram.